that means very much to us, and we don't like that. We want those people to stop. هذا القرآن تبتدر الله سود إيان كان لك بدن إيان كان برينا دن ده قرآن استور في لوتر إيان برينا قرآنا في لوتر إيان برينا قرآنا إن أنزلنا ذكره وإنا له لحافظون. Vi kommer inte acceptera att han kommer brinna vara Quranen. Jag hoppas att det kommer inte hända igen. وكان حقا على الله نصر المؤمنين. إنما نقف هذا اليوم احتجاجا على العمل المشين، فإنما هو حرق للقرآن معناه حرق للزبور والتوراة والإنجيل. كما ونحذر الحكومة السويدية من عدم إعطاء. They are respectless at burning Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Today I am here in Stockholm city center, Medborgarplatsen, where the all Muslim federations of Sweden decided to hold a peaceful protest against the Holy Quran burning, which held at the Eid day here in front of the Stockholm Mosque. And today you see the Muslims from all countries and all sects, they are united here, and they have announced that in the name of freedom of speech, we will not allow the burning of Holy Quran and insulting our religion. They say if anybody is going to do in future. Man förstör för jättemånga personer för att brinna Koranen. Vi har aldrig gjort det, vi har alltid haft respekt mot personer, och jag tycker att det är lite respektlöst att de ska bränna våran Koran. Vi tycker att Sveriges lagar inte är så bra. Yttrandefrihet, det är en ganska bra lag. Det är inte en bra lag för att de låter en dansk man bränna våran heliga Koran, och vi har aldrig bränt någons annans Koran. Det här är våran viktigaste bok. Det här är inte en normal bok, det här är Allahs ord. Vi kan inte sitta och bränna det här. Det här, alltså, den här världen, nästan hela världen, Allahs ord. Allah gjorde hela den här världen. Allahu Akbar. We'll go to the courts and we'll fight the case there, and we'll prove that it's not the freedom of speech, it's the insult of the other religion, and it's not allowed in the existing Swedish laws. And here you see the Muslims from all corners, all sects and all different countries living in Sweden. They are jointly here, and today in the third largest city of Sweden, Malmö, there is also another big protest. So this is the way to show our anger, to show our sentiments, and to stress the Swedish government that they should realize it, and the courts and the police should make sure that in future nobody will be allowed to do this. So I'll talk to some participants here, and you will be known their sentiments. Some people in Sweden have burned our religious book. That means very much to us, and we don't like that. We think that is disrespectful, and we want those people to stop, because we have always had respect, and we love our God and our God's book. This is His words, and we cannot burn this. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان حقا على الله نصر المؤمنين. إنما نقف هذا اليوم احتجاجا على العمل المشين الذي قام به المعتوه في حرق القرآن الكريم كتاب الله العظيم. وهذا القرآن يحتوي على الزبور والتوراة والإنجيل والقرآن، فإنما هو حرق للقرآن معناه حرق للزبور والتوراة والإنجيل، إن كان يعلم أو لا يعلم. وإننا نستنكر وندين الحكومة السويدية على موافقتها والقضاء السويدي لإتاحة الفرصة لهذا المعتوه على هذا العمل. كما ونحذر الحكومة السويدية من عدم إعطاء أي رخصة وأي تخويل لأي شخص يقوم بحرق الزبور والتوراة والإنجيل والقرآن. هذه كتب إسلامية من الله العزيز الحكيم، كتب مقدسة، ولا يكتمل إيمان المرء المسلم إلا بالإيمان فيها وفي أنبيائها ورسلها. وهذا الشعب السويدي شعب طيب وأصيل ويحب السلام، وعلى الحكومة السويدية مراجعة نفسها لكي لا تكون في معزل عن العالم، وقطع العلاقات السياسية والاجتماعية معها. بسم الله. هذا القرآن تبتدر الله سود إيان كان لك بدن إيان كان برينا دن ده يستوست
Allah's ord. Allah is stur, Qur'anen is stur. Vi låter ingen bränna Qur'anen. Vi låter ingen bränna Qur'anen. Vi älskar bara Qur'anen. Vi älskar bara Allah. Vi älskar bara Gud. Vi älskar bara profet alayhi salatu wassalam. Allah säger ordet för Qur'anen. Inna anzalna dhikra och inna lahu lahafidun. Allah ska skydda alltid mot alla smutsar som brinner Qur'anen. Vi ska ha stor steg från idag, inshallah. Hoppas. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Vi står här att ska vara vi kommer inte acceptera att han kommer brinna våra Qur'aner. Jag undrar varför i Sveriges tingsrätten eller författningsrätten att ska låta att en kille komma och brinna nästan hur många miljoner människors Qur'an. Jag vet inte faktiskt varför de låter. Jag hoppas att det är jättekonstigt. Jag hoppas att det kommer inte hända igen att ska brinna våra Qur'aner. Hej, jag heter Mohammed. Det är respektlöst att bränna Koranen. Det är, tänk om en enda man som bränner Koranen och förstör för 1,3 miljarder personer i hela världen. Vi vill att det ska stoppas att bränna Koranen. Hej, jag heter Sara. Man förstör för jättemånga personer för att brinna Koranen. Han fattar inte att Koranen är stor. Och det är inte rätt att brinna Koranen. Det är jättemånga som är här på med platsen och säger att man inte ska brinna Koranen. Man måste fatta att inte brinna Koranen. Koranen är jättestor. Hej, jag heter Yasir och jag tycker att bränna Koranen är jätterespektlöst för att vi muslimer har alltid haft fred med att bränna andra heliga böcker. Vi har aldrig gjort det. Vi har alltid haft respekt mot personer och jag tycker att det är lite respektlöst att de ska bränna våran Koran. Den är jättehelig för oss. Allahs ord. Vi vill inte att den ska bli bränd. Och vi tycker att Sveriges lagar inte är så bra. Yttrandefrihet, det är en ganska bra lag. Det är inte en bra lag för att de låter en dansk man bränna våran heliga Koran. Och vi har aldrig bränt någons annans Koran. Det här är våran viktigaste bok. Det här är inte en normal bok. Det här är Allahs ord. Vi kan inte sitta och bränna det här. Det här, alltså, den här världen, nästan hela världen. Allahs ord. Allah gjorde hela den här världen. Allahu Akbar. Thank you very much for watching.